Ett, två, och sen där är hon är. Mm. Ja. Och trean är den där stocken. Yes. Där borta. Och sen fyran är det där upphoppet. Ja. Och sen fyra, fem är det där lilla huset. Ja. Vet du vad jag kommer göra? Nej. Jag kommer ställa mig framme vid de här husen och filma. För då står jag högst, ser du det? Mm. Mm. Ja. Huset, och sen blågula. Ja. Sen runt till det svarta. Ja. Svarta. Mm. Och sen är den där, säger man, häcken. Mm. Häcken, banken. Efter banken. Banken ser också, och sen ut på nytt fält och sen vatten. Blåsvart och vatten och mål. Ja. Det är målen igen. Vi har 30 sekunder till start. Ja. Yeah. Har du bara lugnt nu ut och sen så kan du komma igång ganska snabbt. Ett, två, tre, fyra, fem. Kan du dig in där nu? Ja. Fem, fyra, tre, två, ett. Varsågod, lägga ner. Kom igen! Thank you.
from where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line won't forget. So is it true? No one's taking you yet. I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal: get me off of your mind. I was no good, they said. You could do much better, but you gave them one little finger and the door shut. 'Cause I know we are real as can be. Although we stick to each other, we're free. We still dream of what we could be. You still amaze me. Us lasting longer than them, standing stronger than them, letting think we are crazy. 'Cause I know we are real as can be. You still amaze me. Now that we've come so far, they're going nuts about how happy we are. See the bond that we made. It all seems real now that I'm not afraid.